Det gäller pensionatet i Frankrike. Nu går vi hem, Palle. Biljetterna här. De har plats. Taximutar. Det räcker det bara. Tack för den här tiden då. Varsågod. Martin, du kan ta här tasken. Så. Känner du på? Du gör naturligtvis som du själv vill. Men du vet vad jag anser. Ja, mamma. Ingrid? Ja. Goddag. Det var från Enskilda banken i Helsingfors. Jag söker en fru Karin Bull Hedlund. Ja, det är jag. Ursäkta mig. Ursäkta. Hej. Ja? Ja, jag måste vänta tills frun har läst igenom. Jag måste ha en påskrift. Ja, ett ögonblick då. Ja, adjö den lilla gumman. Var rädd om dig. Så kramar mamma nu. Så, jag lilla gumman. Ska krav, kram. Ja, men det är bra så. Det är bra så. Sköt om det nu. Adjö då, adjö, adjö lilla mamma. Adjö. Vi har 12 gäster i Nalles. De är konstnärer av ena eller andra slaget. Jag har fått 12 förskott. Att 300, det gör 3600. Mm. Avgår 1000. Resor och diverse andra utgifter återstår 2600. Äntligen kommer arvet till nytta.